Tjena YouTube och alla prenumeranter. Det har varit en jäkla resa här de senaste 5 dagarna. Jag har ingen aning om vad som har hänt. Ni var alltså... Jag firade 100 här, för det kan vara 5-6 dagar sedan att jag nått upp till 100 prenumeranter. Och nu är ni över 650 tror jag, någonting. Och det är ju helt sjukt. Det är ju helt sjukt. Antar att det är för att folk uppskattar det jag gör. Och det är ju riktigt roligt alltså. För jag tycker om att hålla på och mecka och skruva lite och sådär. Och varför liksom inte dela med sig av det man håller på med. Det finns ju alltid någon som kanske hade lite funderingar, undringar eller vad man ska säga om sånt där. Och det kan ju vara kul att man kanske är en inspirationskälla till andra liksom som kanske har gått och funderat på att göra någonting men de har inte fått arsle ur vagnen. I alla fall, nu kommer ju det här efterlängtade bromsbytet i bak på V70. Och för att inte göra det här klippet allt för långt så kommer jag att kommer skippa det här med att ta av däcket och hissa upp bilen och allt. Vi går rakt på sak. Jag ska visa hur man tar bort, hur man demonterar ok, ja, alltihopa då. Och även om man har, det är elektronisk parkeringsbroms på de här nya V70-sarna. Och det är några som har efterfrågat, hur kan du göra en video på hur man gör med bromsen och sådär. Så att jag kommer visa precis hur demonteringen går till. Och sen kommer jag att visa hur vi plockar isär oket totalt och gör en hel renovering av oket. För att som ni alla vet så de här elektroniska oken bak kostar ju rätt så mycket pengar. Jag tror minst 3 500 per ok. Och det kan ju vara bra om man vet hur man liksom fräschar till dem själv då. Så att jag ska visa precis hur ni gör. Det kommer att bli suveränt. Och sen så kommer jag göra i vanlig ordning. Jag kommer lacka okerna Polestar blåa. För att bilen är ju Polestar optimerad. Så jag tänkte att jag hade lite tänkt där att ja, då kan jag ha Polestar blåa ok då. Det blir väl kanske snyggt. Och det vart det. Men i alla fall, vi dyker väl in här. Jag ska bara se så att jag inte har glömt att säga någonting. Nej, men vi dyker in här och börjar med demonteringen på en gång. Ja, då är vi här i bakhjulet tänkte jag säga, i hjulhuset heter det ju. Bara säger det för säkerhets skull. Parkeringsbromsen får ju inte vara i när ni gör det här och ni får ju gärna stå på plan mark eller palla upp framför hjulen eller någonting så att bilen liksom inte kan röra sig. Bara en säkerhetsgrej. Ja, men vi sätter väl igång här. Vi börjar med att lossa vad heter det, bultarna till oket här. Det är ju de här glidbultarna. Då går det åt en 13 till den yttre här. Sen har vi en 15 till den lilla innanför. Jag ska se om jag får på den. Det kan vara lite rostigt här så att man får försöka. Kanske är rent av att man får borsta lite med stålborste. Och gör en liten smidig grej här. Vi kan borsta den här nere också. Ett annat hett tips är att lägga någonting på verkstadsgolvet som samlar upp all skit. För det kommer rasa ganska mycket smuts ifrån det här. Jag håller på. Där ska vi se om vi kan dra här.
Ja, där kom den. Ni ser vad jag håller på med. Ska bara veta att det är ett jäkla projekt att filma grejer man håller på. Här. Den här fick man ju 2 nya med i den här bromssatsen, så att det är för att det sitter Loctite på. Nej, jag vet inte, det går väl egentligen att man köper en flaska Loctite och gör det själv. Ingen aning faktiskt. Jaha, därför inte nyckeln gick in. Det var lite för trångt. Så där då. Nu är det bara... Ska det bara vara att lyfta av oket här. Så. Lägger det åt sidan här så länge bara. Nu ska vi gå på de här. Sitter... Var det 15? Eller var det 17? Nej, det var 15 land. Det är de som håller den här bromsoxhållaren. Passa på att ta bort beläggen här, visar de sig. Det var väl inte skitmycket kvar. Så det var dags att byta. Några millimeter, 2 kanske. Det är likadant med de här, de sitter med Loctite, så de kommer ju sitta utav helvete. Så jag vet vad jag måste hämta. En redig 15-hylsa här. Och se till att få in den här ända in. Okay. De här vill man inte runddra, då blir det inget roligt att hålla på sen. Vi har långt skaft deluxe här. Nu ska vi se, nu står kameran i vägen så jag måste flytta lite på det. Ja, nu gör vi. Vi ser om jag orkar dra här. Ja, där kommer han. Och det går med 15 nyckeln den här. Jajamän. Den går tungt som in i helvete. Jag och 15 mm bult 1-0. Jag 1-0. Jag får väl inte på spärrskaft här. Ja, Ricka. Nu kör vi. Jag får harva på med den här. Det är ju ingen tvättäkta verkstad här, utan det är ju mitt lilla hobbygarage som jag har hemma. Och här har vi ju inte precis allt
som kan tänkas finnas i ett riktigt garage. Så här. Allt vad jag har, det finns. Den här går så jävla tungt så jag kommer dra lite VD40 på honom. Sen gänga in han så han smörjer gängerna lite. Där. Vi ser. Känner igen så mycket lättare det börjar gå. VD40, det är din vän. Ja, det finns väl andra smörjmedel. 556. Jag vet inte. Det där CRC har väl säkert något smörjmedel också. Men sådär, då åker okhållaren off. Nu vart det lite svängigt. Åkte den av, rättare sagt. Ja, det där av mina vänner, det var ett riktigt träningspass kan jag säga. Jag har lätt för att bli svettig. Men nu kommer vi till det här åket då. Jag tänkte att för att inte hålla på och trilskas med den där bromslangen så kan vi ta och demontera den på en gång. Skruven här till bromslangen, det är ju en 11. Där, så. Likadant den här, man ska inte dra med den här änden, det finns risk att man runddrar. Så försök att få på en nyckel helt så där istället så blir det bättre. Ja, och sen då kommer jag ha en vanlig M10 här och plugga. Den hade jag ser den här Polestar blå, den här. Den är gjord för Polestar ok. Nej, jag skojar bara. Det var när jag lackade andra sidan. Jag kommer att skruva i den här så att det liksom inte kommer rinna ut massa olja på en gång. Så det går att hantera grejerna utan att det... Så jag bara försöker få bort. Det här kan ju sitta som tåget i Stigtomta också. Jag gör så här istället. Jag tror jag gör så här. Jag ger den där jäveln en liten knack. Ni vet att de här grejerna kan ju sitta något så in i helvete. Där. Pröva igen. Där släppte den. Så. Då var det bara att skruva ut den här. Får vara beredda på att det kommer komma lite olja här och så. Men det... Lägga ut någon trasa på golv eller någonting. Så. Jag ser här. Ser ut så här. Liksom en skruv med ett hål i mitten där. Drar vi skruven här. Ja, vi kan göra så här att vi tar bort elkontakten till oket här. Ja, så. Ja, man böjer uppåt bakåt. Där. Kan man lägga den där bak så. Nu kan vi gå upp på arbetsbordet. Oket. Bak. Ser riktigt jävligt ut. Den här damasken har ju vridit sig tydligen. Men det kommer inte se ut så här när vi är klara med det. Men börja med att ska vi lossa. Droppa svett på kamera LCD:n. Men ska vi lossa de här två, de är till elmotorn. Det här är elmotorn. Lossar vi de här två, det är T-Torx 30, T30. Peta hål i liksom
Kör runt lite med någon vast här så man är säker på att den här hylsan går i, torkshylsan går i. Ja. Den var ganska ren på andra sidan. Så. Ska vi lägga sig där. Ska vi se om jag orkar skruva. Stilla ta bort där. Kanske får sätta på ett spärrskaft i änden där så man orkar dra. Ja, spärrskaft. Där kommer han. Släpper på den lite bara så att vi vet att vi får bort den andra också. Blåser rent lite. Se till att den här bottnar i skruven där. Och så tar vi där och så släpper den också. Man behöver inte ta bort motorn. Man behöver inte koppla loss den om man inte vill. Den kan hänga kvar där, men jag kommer att tvätta av den och grejer. Det gör jag helst inne då. Eller utomhus går bra. Man kan blaska ordentligt. Likadant de här sitter ju Loctite på dem. Lägger dem åt sidan. Jag kommer dock sätta tillbaka nya skruvar, men jag kommer nog inte ha Loctite på. Nu då, det är bara och den kan sitta jävligt. Vad ni än gör, böj inte på de här öronen. Stoppa in någon skruvmejsel, då kan de gå av de här. Så man får helt enkelt försöka jobba sig runt. Nu hade jag tur, det gick ganska lätt. Där. Och motorn loss. Så den behöver man inte göra något mer. Den kan man lägga åt sidan. Nu är det ju den här då. Jag kommer att visa er hur det ser ut inuti här i detalj sen. Men för mig det var en Torx. Det är ju ingen Torx. Det är nog jättespecial. Men en Torx 40 passar där i. Nu ska man skruva tillbaka kolven, eller den grejen som trycker kolven. Och det gör man genom att bara skruva en mäsols. Eller med klockan, om man vill kalla det så. Bara skruva. I och med att mina belägg var ganska slitna så är kolven ganska långt ut. Alltså. Det är bara att skruva till det tar stopp. Där. Det säger liksom klick där på stopp. Har en liten skitig trasa här. Lägger den emellan här bara så det inte pangar så jäkla hårt. För den där kommer ju bara kommer säga pang här. Blåser jag här i ja, där bromsslangen ska sitta. Jag blåser lite försiktigt. Man behöver inte trycka fullt ös på en gång, utan om ni kollar på kolven här nu så kommer den att börja röra sig. Ha för fan inga fingrar emellan där nu. Jag bubblar lite om den här så vi täcker över. Så. Där, pang sa det. Golven ute. Jag vet inte om den röken är god att lukta på. Där. Nu har vi golven här. Så. Jag bara tömma ut det här i ett oljekärl. Vänta. Har en bytta här med spillolja så vi ska zooma ut lite här bara. Det här var ju så. Jag har väl någon kvarts deciliter här i. Ställer ner den där på golvet så att det händer någon olycka. Här har vi kolven. Ser ju fin ut. Ta lite papper här.
Trycker egentligen här. Den är ihålig. Kommer nog blästra rent där. Jag kan lägga den där åt sidan en liten stund. Kan vi titta hur det ser ut i här. Jag har ju nya såna här damasker så att det här är bara att dra loss. Gamla damasken. Ser inte ut att vara något hål på den eller så. Men han har ju liksom... Han har varit så långt ute så här gummit har liksom vridit sig lite. Men så här ser det ut i oket då. Och då är den här lilla skruven som man gängade tillbaka. Genom att ratta på den där. Jag kommer på det nu att jag hade inte behövt gänga tillbaka den nu när jag ändå ska liksom öppna upp grejerna. Men nu såg ni, det är där man ska göra om man inte ska öppna upp oket. Och byta alla packningar och grejer här i. Så att nu är det bara... Har vi en liten tätning sitter här inne. Jag vet inte om det är svårt att se. Sitter i alla fall en tätning här. Har en sån här liten grej. Smidig att komma in under där. Jag bara dra ut den där. Det blir en ny. Lägger till samlingen. Ja. Sen likadant här. Vi har en tätning sitter här runt. Den är också ny. Den kan vi ta bort. Ja. Lägger till samlingen. Sen ska vi lossa den här. Håll emot den här gängstaven här. Så den inte ramlar ur. För det sitter nämligen ett nållager här inne som kan falla isär om man är oförsiktig. Ta skruvmässigt till det här. Ja. Låsgrej, jag vet inte vad det heter. Nu är den här bara att trycka ner lite försiktigt. Ja. Trycker ner den här. Där ja. Och sen så drar vi ut den här. Här ska vi se, här har vi grejer. Nu är det helt tomt det här oket. Kan man göra vad man vill. Inte göra repor inuti. Men här sitter en liten O-ring också. Den är också ny. Ska bytas. Lägger vi till samlingen. Och sen här under har vi ett nållager. Det består av 3 delar. Det är en bricka. Och sen kommer en tjockare bricka och en bricka till. Men jag kan lyfta här så får ni se hur det ser ut. Och det här vet jag inte om man byter. Men förmodligen inte. Men vi lägger tillbaka det där. Här ska vi inte, den här behöver vi inte göra så mycket med. Utan den här kommer jag bara lägga åt sidan. Jag ska ju blästra oket. Göra ordning där. Sen kommer vi att sätta tillbaka alla nya bussningar och packningar och allt vad det heter. Ja, det är ju... När ni ställer ifrån er den där skruven så lägg den absolut inte ner. Utan ställ den upp emot någonting där det absolut inte... Eller sätt tejpa ihop det så att det inte faller isär. För det är nog inte skitkul att sitta och plocka ordning på det där sen. Så där, då är oket helt rent. Det är här. Den här kommer jag låta sitta kvar. Jag har en ny gummitutte som jag ska sätta på där också. Men den får vi sitta kvar. Sen har vi okhållaren. Ser ut så här. Och sitter det med... De här ska ju gå lätt.
om de här kärvar så kommer beläggen att slitas onaturligt mycket på ena sidan eller rent av på båda sidorna. Det är den här som gör att hela oket kan röra sig fram och tillbaka så att det blir jämnt tryck på båda sidor på beläggen. De här är bara att dra ur. Och som sagt, det här är bara helt, om ni vill renovera grejerna helt så ska ni göra så här. Det här behöver ni inte göra annars, om ni bara ska byta belägg och så. Det är som en gummidamask sitter på där, eller vad det heter. Den är infettad. Likadant den andra här. Bara dra bort. Nya sådana också ska bytas. Så, ser ut så här. Ja, det är allt. Det är bara att blästra det här så kommer jag tillbaka sen. Ja, eller förresten, vi kan ju ta bort den gamla skivan först här. Vanlig ordning, Torx 50. Knacka lite på den där. Kommer inte ihåg om de sitter Loctite på den här. Nej, det gör den inte. Det är gärna en känga. Ja. Kör lite försiktigt, det behöver inte tokköra med den här utan jag ser att skruven kommer här. Jag har ingen Loctite på den här. Ja, nu kommer vi till det här där många har väldigt mycket problem och det är att få bort skivan. Men det är det, man ska ju veta vart man ska knacka, det är det. Men nej då, jag skojar. Men den kommer nog sitta ganska hårt den här också, för den gjorde det på andra sidan. Men knacka lite runt om så här. Det finns många teorier hur de här sitter fast. En del säger att de suger sig fast mot navet. En del säger att det fastnar här runt här. Vi har sett vissa exempel då de rostar på insidan och liksom rosten nyper fast runt vad heter det, navet. Men jag vet inte. Det är bara att kriga på. Det är bara att kriga på. Nu ger vi en liten tjong här, ska vi se. Nu slår inte jag skithårt. Jag vet inte om det ser ut som det eller det kanske låter som det, men jag gör faktiskt inte. Måste sätta på mig hörselkåp. Sen har man kommer någonting. Nej, han sitter. Fuck, vad den här satt. Ska ha en liten tyngre klubba. Nu måste jag ta i. Där kommer. Så. Det var väl inte så svårt, va? Det var någon som tyckte att gud vad rent och snyggt du har när du jobbar. Men ja. Det blir så här. Så här ser grejerna ut när de är blästrade. Så ska jag bara gå in och maska lite hål och grejer. Så kommer vi lacka de här och sen tar vi och skruvar ihop alltihopa med nya packningar och allt vad det heter. Nu är grejerna lackade. Där jag glömde ta bort den där. Jag har fått tagit bort all maskning här som jag har gjort.
Och vill man se hur man lackar oken så finns det ju en andra videon man kan titta på. Men vi börjar med att sätta ihop bromsokshållaren. Blev så här, har jag blästrat. Sen har jag rostskyddsprimat. Och sen har jag sprayat vanlig Biltema blå bättringsfärg. Och sen haft klarlack på. Den har inte riktigt härdat ännu. Jag har gjort det här idag nämligen. Så att, men vi får hoppas att det håller. Så att jag inte förstör det för mycket innan. Men nu börjar vi med att sätta i lite schyssta grejer här. Då ska vi i med de här glidpinnarna. Ja, glidbultar. Pinnar. Vi kan kalla det för pinnar idag. Då ska vi ha på nya såna här damasker på dem. Ja, nya grejer ligger här. Och till de här då så använder man silikonfett. För att vanligt fett är inte bra för gummi. Det är ju gummituttar, eller vad man säger. Så att vi börjar väl här med att smörja in de här glidpinnarna lite. Få lite kärlek så här. Det här behöver man inte snåla på, utan gör inget om det blir för mycket. Bara de liksom går in i och kör dem lite fram och tillbaka. Det blir ett jäkla vakuumsug. Se till att man får ner fett i här också. Så att det låter härligt det där. Jag kan ta lite till. Ta lite på toppen här så det går ner här i hålen. Skruva lite så att det sprider sig fettet. Sen kan vi trä på en sån här. Ja. Nu kan vi trycka in. Så det är bara trycka ner den sådär. Går han fint. Och så gör vi bara likadant på nästa här, så jag kan väl snabbspola det tror jag. Sådär, nu är det klart. Nyrenoverat. Då går det fint de här grejerna. Så, lägger vi det åt sidan. Nu tar vi oket här då. Ska vi tillbaka med kolven. Just det, vi ska hämta den där gänggrejen. Här får vi inte glömma att stoppa tillbaka. Då ska vi på med en ny O-ring här. Bara trä på här. Så. Sen ska den i här. Stoppar i den underifrån så. Nu ska den komma upp här i hålet. Ja. Trycka in den så. Där, täta. Nu får vi fram så vi kan sätta på låsgrejen där. Se om jag klarar det med den här. Så. Är den på plats? Den ska vara ingängad så långt det går. Den där. Så. Sen ska vi i med ny tätning i här. Den som sitter runt här i. Det är bara lite pill här. Ska vi se om jag får in här. Eller ha tungan rätt i mun. Kanske lägga det sådär.
Nej, det var lättare så här. Jag kom på, jag kan ju faktiskt ha satt i den här innan jag satte dit gänggrejen. Så det kan ni ju göra. Pillar vi ner den här lite bara. Där. Jag vet inte om ni ser, jag ska slå på kameralampan här kanske. Där. Sen har vi ju kolven. Då kan man ju faktiskt ta lite, jag tar bara pyttelite silikonfett på den här så att den går lite lättare. Ta en liten skvätt till mig. Kommer att lägga lite gummifett på den här, eller silikonfett. Ja, ska vi se om vi kan få i kolven där. Det här är ett himla pill. Nu ska vi på med den här damasken över kolven här. Så, nu la han sig i spåret där den ska ligga, men han ska vidare ner. Jag ska dra över den så där så att nederkanten sticker ut här nere på kolven. Så det är den delen som ska i det här spåret sen som är runt omkring. Just det, jag måste kolla så att hur den här skruven står. Man ställer den lite rakt sådär. Och så kollar man hur den är inte riktigt oval eller rund. Han är lite oval eller han har ju som kanter. Får man ta liksom ett riktmärke så att man sådär ungefär. Det här kan man ju få göra flera gånger. Det var inte första gången jag gjorde det här utan jag fick göra om det. Så man trär in den i bakkant först. Sen är det bara att försöka trycka ner den runt om. Oj, hoppa nu. Lite pill där. Där. Nu sitter den i runt om. Så. Ska vi se om vi kan trycka in kolven här. Det kan ju vara tajt det här faktiskt. Jag vill försöka hitta något läge och lirka in den. Där, nu äntligen. Kändes som att han gick i alla fall. Där, så. Gick han i. I och med att jag tryckte den ända ner i botten så lägger han sig automatiskt som man ska runt kolvtoppen. Men nu kan jag demonstrera här hur elektroniska parkeringsbromsen funkar. Stoppar i den här. Och så gängar då motsols. Ska vi se här vad som händer med kolven. Jag är på väg ut. Ja, det ser bra ut det där. Man inspekterar här, kolla så att han ligger i spåret där runt om, precis som man ska. Gör han ju. Så bara skruva med sols igen. Skruva tillbaka den där skruven. Den ska vara ända ner i botten.
Kolven går inte tillbaka bara för att man skruvar tillbaka skruven, så man får ju trycka tillbaka den för hand. Så var det fräscht. Sen det sista vi har montera på, det är O-ringen här för O-ringpackning till elmotorn. Också ny. Så. Sen kommer jag att lägga lite silikonfett runt här så där. Så den glider på bättre. Så. Här har vi elmotorn. Jag lägger en liten dutt silikonfett på den där kuggstaven där. Ja. Så nu bara sätta tillbaka motorn här. Vi ser om vi får en bra vinkel. Där klicksar det. Har en nya skruvar här till den. Tar lite Loctite. Bara lite grann så här. Jag tror inte det är någonting som kommer att röra sig speciellt mycket. Se vilken bytte ut. Det var ju insektsskalle. Det kan vara en 5. Jajamän. Ja, jag går inte in den helt. Jag ska på med den andra också. Dra lite Loctite på den. Så. Så. Då drar vi andra sidan också. De här skruvarna var lite längre än de gamla, därför knakaren går väl ner på oanvänd gänga. Så. Var det klart. Kommer lite smuts där. Så. Putsa till det lite. Ja. Så lätt renoverar man ett ok. Helt nyrenoverat. Jag har sparat 3 500. Ja, det kommer säkert bli lite skit på det när man ska montera sen. Ja, då ska vi se. Då har vi lagt upp allting här som är klart för operation. Återmontering. Så att, ja. Jag tar bort kameran här. Ska jag visa lite. Freebasea lite med kameran. Det som inte ni såg är att jag har borstat bromsskölden. Gjort rent. Målar den med hammarlack. Passar även på att göra rent allting bakom här. Har målat med hammarlack så det håller ser fräscht ut. Kan ju börja med att sätta tillbaka nya skivan.
Kommer jag bara hänga dit den sådär, för jag kommer spraya med bromsrengöring här, göra rent. Som jag nämnde i den andra videon så är det ju fett på de här för att de inte ska rosta på butikshyllan eller lagerhyllan. Så, den vänder vi på. Kolla så vi får hålet rätt håll här. Nej, just det, jag glömde en sak. Vi kan faktiskt... Det är många som har synpunkter på det här, men vi kan ta lite kopparspray här på insidan. Så släpper det bättre till nästa gång. Kan jag ta lite här. Där. Tillbaka med skivan. Så. Så har vi våran lilla Torx 50. Ursäkta om jag är i vägen. Ursäkta om jag är i vägen. Ta lite kopparpasta bara, slipper. Så den håller lite längre. Och i vanlig ordning så drar inte jag de här för kung och fosterland, utan drar den för hand bara. Så. Sen tar vi sprayar andra sidan här. Ja, rent och snyggt. Jag vet inte om ni behöver se det här återmonteringen, men det sker ju bara i omvänd ordning, så jag vet inte om jag ska snabba upp det lite. Eller också kör vi det här realtid, så får ni välja själva om ni vill speeda upp. Det går ju faktiskt att ändra hastigheten på klippen där på YouTube och spela upp dem snabbare om man själv vill. Har vi våra bultar. Ska jag vända på den här så jag ser vad jag håller på med. Där. Och för att någon inte ska komma och ha synpunkter på det också, så lägger jag lite Loctite på de här. Så. Jag har fått lite färg i gängerna, så det känns nästan som att det är lite inbyggd Loctite på okhållen. Ta inte mycket, utan de här jävlarna sitter ju ändå så in i helvete. Ja, då var det klart. Det gick väl snabbt, va? Jag älskar att man kan snabba upp grejer. Sen ska vi tillbaka med de här. Ska de upp i här. De här lätt hänt att man glömmer de här jävlarna. Men nu, jag tänkte jag tar dem medan jag har dem på tungan. Så, det är de där som beläggen glider på. Andra också. Sådär. Sen kan vi ta beläggen. Och lite bromsfett här.
kan lägga lite på här runt. Ja. Tar in nu först. Ja. Det är så jävla kul att montera så här nya grejer. Jag tycker jag älskar det. Det är riktigt roligt. Ja. Sen har vi ju oket kvar. Får man trixa in det lite så att man får in motorn emellan. Så. Trycka in dem där. Då fick jag med nya från i förpackningen till beläggen. Brembo-belägg. Och de är redan klara med någon form av gänglås. Ja, snabbar vi upp där när jag gängar fast de här också. Så där, då var det klart, höll jag på att säga, men det är bromslangen kvar och kontakten till det elmotore. Den är bara att trycka dit. Så, inga krångligheter. Sen har vi våran bromslang här som jag har satt en låsmutter eller en mutter på för att stoppa flödet. Vi hänger upp den bara. Vi ser då det var en 11 till den här, va? Jajamän. Ja. Kanske det kommer droppa lite här, men får det göra. Ja, nu ska vi tillbaka med den här på ner hit. Ja. Det ser nästan lite dåligt ut att sätta dit en sån här rostig slang tillbaka på fina oket. Men det är inte mycket att göra. Man kan ju inte liksom löpa hela linan ut och byta allt. Ja, då har vi rullat ut bilen i ljuset. Däcket är monterat. Bromsarna är luftade. Jag visar inte hur man gjorde bara för att det hade blivit 10 minuter extra video. Jag försöker som sagt hålla det kort. Och den som inte vet hur man luftar bromsar, så finns det säkert 1 miljon YouTube-videos på hur man luftar bromsar. Men i alla fall, nu när vi är klara här med bytet så ska vi justera in den elektroniska handbromsen. Då ska jag visa hur man gör. Man sätter sig i bilen, startar, sen pumpar man upp, pumpa upp tryck. När man har gjort det, då lägger man i handbromsen. Nej, förlåt. Man trycker ju. Det gick handbromsmotorn där. Gör man samma sak, släpper bromsen. Pumpar upp tryck. Lägger i handbromsen. Pumpar upp nytt tryck. Släpper handbromsen. Pumpar upp tryck. Och lägger i handbromsen igen. Sådär. Nu är det kalibrerat och färdigt. Nu vet ni hur ni gör för att byta bromsar deluxe. Den här delen med lacka oken, och det var ju bara en bonusgrej. Och vill ni se hur man
gör för att lacka ok så finns det min andra video där. Ja, vad mer ska jag säga? Det här var ju alltså ett komplett hel renovering av hela bromssystemet, höll jag på att säga, men i alla fall i bak där. Och ja, har ni några frågor eller någonting så bara fråga, skriv i kommentarerna. Och gillar ni det här klippet så gör ni en tumme upp. Och ni får gärna prenumerera, för det kommer väl mer videos, misstänker jag. Nu när jag har fått så mycket prenumeranter, då har man ju liksom en liten press på att man måste leverera. Men ja, så är det. Jag hoppas ni blev nöjda och att det blev bra. Jag är skitnöjd. Jag har gjort alla fyra sidor, om man säger. Ja, det är ju bara 2 sidor, men jag har gjort på båda axlarna. Ja, ni förstår vad jag menar. Så att nu blir det inga fler bromsvideos på ett tag, för jag hoppas. Jag hoppas de här bromsarna rullar 10 000 mil. Kanske de inte gör, men ja, nej, vi säger så. Ha det bra. Hej då, tack för att ni har tittat förresten. Jättevälkomna tillbaka. Hej hej.